Du lyssnar på 5 minuter med Gud, en podcast från tidningen Dagen. Med mig, Sebastian Staxet. Och mig, Hanna Simonsson. 23 söndagen efter trefaldighet. Tema: förlåtelse utan gräns. Så ska ni be. Vår Fader, du som är i himmelen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag vårt bröd för dagen som kommer. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ty om ni förlåter människorna deras överträdelser, ska er himmelska fader också förlåta er. Men om ni inte förlåter människorna, ska inte heller er fader förlåta er era överträdelser. Jesus, lär oss att be. De första orden är att vi erkänner Gud som våran fader, vår fader. Många av oss har kanske problem med det konceptet. Många av oss har växt upp med trasiga, brustna fäder eller frånvarande fäder. Men Gud är en ständigt närvarande, ständigt kärleksfull, en ständigt omsorgsfull Gud. En fader som aldrig sviker oss och aldrig lämnar. Så vi bekänner Gud som våran fader som är i himlen. Vi låter hans namn bli helgat. Alltså inte vårat eget, utan hans namn. Och vi låter hans rike komma. Och som Jesus sa, att mitt rike är inte av denna världen. Det är alltså inte meningen att vi ska bygga vårat eget rike, utan att hans rike ska få framträda i denna trasiga värld. Och sen kommer en nyckel, och det är att låt din vilja ske. Många gånger i mitt liv så är det min egen vilja som ställer till mest problem och mest besvär för mig. Jag vill att min vilja ska ske, och hur jag tycker och jag känner, det får, när jag låter det vara ledsagaren för mitt liv, då brukar jag hamna i väldigt mycket problem. Och det är ett stort mått av ödmjukhet som krävs för att underordna sin vilja till Guds vilja. Men hans vilja är betydligt bättre för oss än vår egen vilja. Han lär oss också att vi ska be om vårt bröd för dagen. Och det hör ihop med Psaltaren 23:1. Herren är min herde, mig ska inget fattas. Att inse att Gud är våran fader som har omsorg om oss är också att överlämna behoven till honom. Att vi litar på att han kommer förse oss med vad vi behöver. Det kanske inte alltid är vad vi vill, men det är alltid vad vi behöver. Gud, ge oss idag vårt bröd för dagen. Det är både det andliga brödet som är hans ord och också det fysiska brödet som vi är i behov av. Och sen ber vi Gud om att förlåta våra skulder. För vi alla har syndat, alla har saknat härligheten från Gud, och vi alla kommer från en plats av där vi behöver förlåtelse. Och om vi själva har blivit förlåtna, då är vi också skyldiga att förlåta våra medmänniskor. Det här är en givande bön att be varje dag, och den sätter fokus på det som är viktigt. Låt oss be. Himmelska Fader, jag ber Herre att vi ska få vara ödmjuka nog Herre. Att leva i förlåtelse. Att vi ska få dela med oss med den nåden som vi själva har fått. Jag ber Fader att vi ska förstå att du vill förse oss och du vill försörja oss. Och jag ber Fader för alla människor som har en trasigt koncept av faderskapet Herre. Att du ska uppenbara att du är en god fader. Att du är en närvarande far. Och att du är en far som aldrig lämnar oss ensamma. Jag välsignar alla människor som har detta. I Jesu namn. Amen.